Das nimm ich immer, tschüss. Das ist hey. Jag tror att den filmar nu. Okej. Ja, det gör den. Thank you.
Vi spelar för världshungerdagen. Här borta kan ni hämta gratis kaffe och lämna era donationer. Lite över topp kommer nu. Vi förklarar. Det där är för världshungerdagen vi spelar. Man kan göra